Jag har en sån dokumentärfilmsidé som... Okej, den är så jävla smal. Känner du till det här fotot där det är fem grabbar som står liksom och ser sura ut? De är kanske 12-13 års åldern. De står på bild och så står det: det blev ingen CD. Just det, de är... Mm. Vad roligt hade varit att göra det om man hade kunnat filma dem. Alltså... Vad har hindrat dig? Den här artikeln har funnits med mig ganska många år. Jag har själv växt upp på landet och är ganska välbekant med lokaltidningar. De skriver ofta om väldigt, väldigt små händelser. Men den här notisen slår någon sorts rekord ändå. Den berättar om någonting som inte har hänt. Den berättar om några killar som inte har köpt en CD-skiva. Jag tänker den kan ha kommit till på två olika sätt. Och det ena är mycket mer sannolikt än det andra. Hej, jag heter Jonas Strandberg och jag söker någon på Avesta Tidning. Ja, men absolut, då kan jag bläddra vidare.